förra året så hade vi ett jättevackert pris som var lite annorlunda tillverkat, som tyvärr gick sönder mitt under prisutdelningen, vilket inte var så bra. Därför så har vi i år tagit det säkra för det osäkra och låtit Samhalls medarbetare i Lycksele tillverka det. Så nu är det mycket, mycket mer robust och ordentligt gjort, kan jag säga. Innan jag börjar så skulle jag vilja citera en skrift som jag alldeles nyligen läste. Och den handlade om mångfald. Och där stod det att man skulle eftersträva att anställa invandrare, kvinnor och andra handikappade. Samhällsansvaret, viljan att göra samhället bättre, ja, det kan ju ta sig olika uttryck. Låt mig ta Stockholm som ett exempel. Stockholms politiker har ju en ambition att göra Stockholm till Europas mest tillgängliga huvudstad. Och det tycker jag är fantastiskt bra. Stockholm har ett mycket varierat och växande arbetsliv. Så här borde ju finnas särskilt goda förutsättningar att skapa jobb också för dem med funktionshinder. Överhuvudtaget så tror jag att Sverige skulle kunna komma mycket längre i att integrera människor med funktionshinder i arbetslivet. Under den där USA-tiden som är en preskriberad romans nu på 70-talet jobbade jag framförallt i Detroit och i New York City. Hemska städer i ett uselt skick var de vid den tiden. Var är de idag? New York City blomstrar. Detroit är på väg att göra världens största konkurs. Det finns säkert många orsaker till den saken, men en är New York City har jobbat stenhårt med sitt mångfaldsarbete. Detroit har inte gjort ett dugg i den frågan. För 2 år sedan så fick bolaget en ny vd. Nu har hon hunnit bli varm i kläderna. Samhalls vd Monica Lingegård, säger jag på säkert skull. Att driva Samhall är på många sätt som precis ett vanligt företag, som vilket företag som helst. Vi har en aggressiv säljkår, vi har effektiva tjänstekoncept. Men samtidigt så måste vi naturligtvis värna om vårt särskilda uppdrag. Starkt intresse för hur saker och ting fungerar, utmärkt tålamod, uthållig, noggrann, plikttrogen. Har lätt att komma ihåg saker och lätt för att ta till sig stora textmassor i kombination med ett fotografiskt minne. Målmedveten och envis med en hög intellektuell begåvning. Ja, det är lätt att se ganska många områden där man skulle vilja rekrytera en sån här medarbetare. Och det är inte profilen på en McKinsey-konsult som jag just har beskrivit. Utan ni ser faktiskt resultatet från en av våra funktionsförmågebedömningar på en av våra Samhall-medarbetare som har diagnosen Asperger. Det ger en lite att fundera på. Är det funktion eller är det hinder vi ser? Du har pratat om att du vill ha en rullstolsburen meteorolog. Ja, jag fick en barnprogramledare. Ja, det har jag fått. Vi har ett antal funktionshinder hos flera programledare och flera syns inte. Och så ska det kanske vara. Men varför har du just bestämt dig för en rullstolsburen meteorolog? Nej, jag fick en barnprogramledare istället och jag inte hittat. Nej, men därför att jag på ett sätt, jag vill dels att det ska synas. För ja. Det är en sån signal. När vår barnprogramledare rullade in en dag, vi fick så många mejl från föräldrar vars ungar som satt i rullstol kom och sa mamma, hon ser ut som jag. Ledde in i skogen. Den ena okänd. Jag valde den och det gjorde hela skillnaden. Så står det i en diktstrof. Men enklast är det ju att göra som man alltid har gjort. Välja den som man känner igen. Någon som liknar mig. Någon som pratar, rör sig och tänker som mig. Det är ingen tillfällighet alltså. Att den typiska styrelseledamoten i svenska börsbolag fyller 60 år i år, har gått KTH eller Handels
och heter Lars, Peter eller Anders. Hej på er förresten. Och någonting som jag tycker ni ska tänka på. Sverige blir starkare när fler människor ser varandra i ögonen och inte bakom axeln. Här har vi årets eldsjäl, har vi här, ska prisen överräcka. Och här har vi årets arbetsgivare. Då är det dags att dela ut 2013 års pris. Och vi börjar i kategorin eldsjäl. Får jag be Per Lars Hans att komma fram på scen. Grattis Per! Vi har sett förut och pratat mångfald. I många sammanhang. Du har hållit på med det här några år nu. Hur många år är det du har brunnit för detta? Ja, det var 10 år sedan jag knackade på Samhalls dörr uppe i Luleå. Mm. Och de öppnade dörren. Och sen blev de aldrig av, eller jag får säga. Men... ja, så är det. Och jag tror... Självklart blir man rörd. Det är jättekul det här och är och fullt på alla sätt och vis. Men just det här att få fler företag att se vad det innebär och se möjligheter. Vad är det som gör att de här frågorna är så otroligt viktiga för dig? Jag ser ju att du blir rörd när vi pratar om detta bara. Ja, om man har hittat någonting som man brinner för så då kör man. Mm. Och jag tycker jag tänker fortsätta brinna många år fram. 2013 års Lisa Wegenpris i kategorin arbetsgivare. Årets vinnare är AQ Segerström och Svensson i Eskilstuna. Vad betyder det här för företaget och för dig? Ja, det här betyder jättemycket för oss. Det är jättestort. Alltså, vi är oerhört stolta över att kunna vinna det här priset. Jag har från att vara på Samhall öppnat ett eget företag. Ett jättestort steg. Jag har alltid drömt om ett eget företag. Så länge jag orkar och min hjärna fungerar så vill jag fortsätta arbeta där, för det är så roligt. Jag trivs jättebra. Vi skojar, vi skämtar, vi pratar med varandra. Vi lever en gång och då känns det som att då ska man vara rädd om sig. Man ska vara rädd om varandra. Försökt bygga upp mig själv nästan ifrån grunden faktiskt. Så att självförtroende och allt. Så jag måste nog säga att jag är stolt över mig själv. Snart så finns det 5 personer som har gått hela vägen ifrån ett kraftigt utanförskap. Och de ska vi hylla nu med en riktigt häftig walk-up. Är ni med? Margareta, Niklas, Ulla, Daniel, Annette. Är ni beredda?